Jag heter Sofia Berg. Jag är en historisk skomakare. Det är någonting jag har hållit på med i 15 år kanske. Det börjar ju med att vi får undersöka originalet noga. Och då får man titta från det som har varit insidan på väskan. Det är där man ser stygnen. Eftersom historiskt sett under medeltiden så syr man i läder på ett sätt där man i mesta möjliga mån försöker ha alla sömmar eller all tråd på insidan av väskan eller skon. Så att när man ska se avtrycken av stygnen för att förstå hur den är sydd, då får man titta på insidan. Så att vi har de funktionella sömmarna som är de som fogar samman själva väskan, men vi har också de här 2 lagningarna. I vårt fall, nu när vi rekonstruerar den, då blir det ju kanske lite fånigt så att vi skär upp de här revorna för att sen kunna laga väskan för att den ska stämma med originalet. Nej, men när det gäller att välja läder, då är ju första steget att jag får känna på lädret som den faktiska väskan är sydd i. Och man får en ganska god uppfattning om hur tjockt det lädret har varit när man tittar på de här vikta kanterna där det har varit en söm. Där kan man få en god uppfattning om hur följsamt eller styvt och tjockt det här lädret har varit. Vi hittade ett läder som är handgarvat på historiskt vis och som jag tycker kändes ganska mycket som originallädret, som har den här styvheten men ändå tunnheten som originalet har. Själva sömnadstekniken när man syr en väska på medeltiden skiljer sig inte mycket från annan lädersömnad, om man säger så. Det finns ett antal grundläggande stygn man kan välja mellan, och mycket av det man ser i väskan är en likartad teknik som man använder vid skomakeri till exempel. Så att, det handlar om lintråd. Lintråd som man tvinnar ihop av flera enkelspunna lingarnsfibrer kan man säga, till önskad tjocklek, och som vaxas, och sen så fästs den på svinborst, så att det man syr med istället för det vi skulle ha en nål till idag, då använder man ett svinborst som är en halvstyv men ändå lite böjlig ledare som kan dra den här tråden igenom hålet. Henrik Summanen, som är arkeolog, var i kontakt med Markita Folken, verksam i Schweiz. Hon är möjligen Europas ledande expert på medeltida skor och läder. Och vi var nyfikna på om det fanns andra liknande väskor som den här som man hade funnit då. Och då visade det sig att det finns ett exempel från Schweiz som är konstruktionsmässigt väldigt likartad. Men den är ganska unik. Så att det är roligt att den här väskan dyker upp i Sverige och på något sätt är en kusin till den här schweiziska väskan. Så att vi har tittat på ritningar av den schweiziska väskan, hur den var konstruerad också. Och mycket verkar vara så att säga överensstämmande eller likartade lösningar. I konst från medeltiden så ser man den här typen av väskor förekomma. Med samma form, ibland bredare men ändå den här lite grann päronformade, bredare i basen än i toppen och med ett lock som snörs med en snodd. Och det finns flera bilder av heliga Birgitta när hon är ute på pilgrimsfärd och hon har en liknande väska som den här. Så att vi tolkar det som en pilgrimsväska. Vi har inte sett några andra exempel egentligen på den här typen av väska i medeltida konst.